Se du stjärnan i det blå, allt du önskar kan du få. Om ditt hjärta har begärt vad du har kärt. Stjärnan har en stillsam makt. Vänta lite. Vänta, Karin. Vad hände? Alltså på riktigt? Är du okej eller? Har vi någon hjälp på det? Eller vad? Vänta. Ah! Ah! Det gick bra. Det gick i alla fall helt okej. Ja, tack för applåderna. Mattias. Jag tror att vi bryter oss ut i den här akten och så tar vi en paus. Kära publik, vi tar en fin paus nu istället. Och så kommer vi tillbaka om en liten stund med nya krafter. Det är bra. Nej, kolla inte.